Hej Admir, hur går det med bokningarna på Elmia Lantbruk? Det går jättebra. Det är bra intresse i år och vi är ju mässan för hela branschen. Både för djurhållning och växtodling. Så intresset att ställa ut i år är jättebra. Och många av de stora är redan bokade nu, är det så? Ja, givetvis. John Deere är klara, New Holland, Kväneland, Trejon här i Hall, BV och Delaval i Hall. Det ser bra ut. Och djuren är också tillbaka på Elmia Lantbruk. Det betyder mycket både för besökare och utställare. Ja, men det gör ju det. De är tillbaka i Hall D. Förra gången var de i Hall C. Nu tar de ungefär halva D-hallen. Och cirka 250 kor kommer vi ha här på plats under Lantbruk. Finns det platser kvar på mässan? Ja, men det finns det. Det går alltid att hitta. Men som sagt, trycket är jättestort. Så det gäller att skynda sig ifall man vill ha en bra plats.